Pif nummer 2, eller 5. Triangelns area är 72 kvadratmeter, beräkna höjden. Så har vi arean till en triangel är basen multiplicerad med höjden dividerat med 2. För att räkna ut höjden så vi multiplicerar den med 2. Så att den här blir 1 och sen vi också dividerar med b. Så att den blir 1. Så har vi höjden som är kvar. 2 multiplicerar med arean dividerat med b. Så höjden är lika med 2 multiplicerat med arean som är 72 kvadratcentimeter dividerat med basen som är 18 centimeter. Så har vi, den här blir 9, så 72 dividerat med 9 är 8 centimeter. Så höjden är 8 centimeter.